bra och jobbigt pass som jag behöver. Tack. Strid, skulle du kunna förklara, vad gör vi för någonting egentligen? Ja, vi är på läger här i Gällivare. Syftet med lägret har varit att framförallt bygga kapacitet med tuffa intervaller uppför. Och även tuffa stakpass, bygga stakkapaciteten kan man säga. Fortsatt vecka med ett Vasapass, 9 mil. Vi åkte mot Stora Sjöfallet, klockrent väder var det. Fin omgivning att åka i, impulser efter det för att träna explosivitet. Vi fortsatte därefter veckan med skateintervaller i ett område som kallas Kilen, som ligger i Malmberget då. Och det är också fin kupering, blandad kupering, bra kapacitetspass, mycket uppför. Forgotten as the past, 'cause history will last. God is a girl wherever you are. Do you believe it? Can you receive it? God is a girl, whatever you say. Do you believe it? Can you receive it? God is a girl, however you live. Do you believe it? Can you receive it? God is a girl. Ja, vi har kört intervaller på Kilen. Ingen vidare kul. Dyngstryck, 52 i laktat. Lika lång tid tog det. Mackan dominerade. Det var fint. Fint att ha sällskap. Du hade inte sällskap. Inte så länge i alla fall. Det är gött. Gött att få skata lite efter 9 mil med stakning igår. Och därefter har veckan fortsatt med ett löppass i fjällterräng. Körde ju ett riktigt bra bålpass igår. Bra kontrollövningar och aktivering. Speciellt det är extra viktigt nu när det är mycket fokus på stakning, så är det viktigt med styrketräning och aktivera bål. Gud förbannat. Så fint. Vad ska vi göra? Benböj. Benböj. Can you receive it? God is a girl, whatever you say. Do you believe it? Can you receive it? God is a girl, however you live. Do you believe it? Can you receive it? God is a girl, she's only a girl. Nej, det är fotboll som gäller. Fia Sundhag, hon kommer få skit i det där. Men nu går vi och tränar det där som gäller. Bra, tack så mycket för en bra vecka. Tack detsamma, bra insats. Handboll för det, jag blundade innan.